Välkomna till en ny säsong av vloggande tillsammans med mig, David Silverkors. Nu handlar det om allhelgona och Halloween. Är det samma sak eller är det olika saker eller vad är det för någonting? Det ska vi fundera på idag. Och jag tänkte inte bara att vi skulle nöja oss med att titta på en okarvad pumpa, utan att vi också ska åka ut till en kyrkogård. Så låt oss göra det. A few minutes later. Nu är vi på kyrkogården här i Kungsör. Och bakom mig är gravkapellet och där har vi fontänen. Men den är avstängd nu för nu är det för kallt ute för att ha den igång. Men vad är då skillnaden mellan allhelgona och Halloween? Allhelgona har vi firat länge i Sverige. Den är tidigast nedtecknad någon gång på 1100-talet. Men det upphörde som officiell helgdag år 1772 när väldigt många helgdagar som funnits lång tid togs bort. Och kom tillbaka igen på 1950-talet. Men definierades då om, för från början är allhelgona firad 1 november och sen alla själars dag 2 november. Men år 1953 tror jag det var, så ändrades det och blev istället allhelgonadagen den lördagen som infaller mellan 31 oktober och 6 november. Så på det viset så regleras allhelgons dag numera. Och allhelgona har blivit en väldigt populär högtid i Sverige då väldigt många går ut och tänder ljus på gravarna för sina anhöriga. Det är kanske några av er som ska göra det också nu den kommande helgen. Tidigare var det mest på jul man gjorde så, men det har ändrats på senare år i Sverige. Och det är en sån här riktigt stor folkhelg då mycket folk är ute och tänder ljus. Halloween har sitt ursprung från Irland där man har firat de döda på ett särskilt sätt. Och det är också det som har spritt sig till USA och sen 90-talet till Sverige. Och en del som firar Halloween gör det den 31 oktober oavsett när det infaller. Fast det kan vara allhelgonadagen då i Sverige. Och andra försöker flytta på det lite efter hur det ligger till med allhelgonadagen. Att det kanske är dagen före eller så. Hur som helst så tror jag det är en högtid som har kommit för att stanna. Och det kan vara bra att kanske hålla isär dem lite grann så att man inte tappar bort ändå det allvar som finns. Att stanna upp och tänka till och komma ihåg de som har gått före oss. Och dels då allhelgona, alltså alla helgon som har gått före oss, förebilder i den kristna tron. Förebilder i vad det är att vara människa och att leva tillsammans med Gud. Ofta människor som har fått betala ett högt pris för att göra det som är rätt när inte andra har velat se det eller följa efter eller erkänna det. Och så har vi alla själars dag som är söndagens dag. Och det är då det är fokus just på alla själar. Att det är våra släktingar, våra vänner, de vi känner som har gått före oss. Som vi också får tänka alldeles särskilt på just den här helgen. Och naturligtvis är det ju passande att komma ut och tända gravljus. Att kanske ta en fika om det finns på kyrkogården just där du är. Nästan alla kyrkogårdar har en sån här minneslund och hit kan man komma också för att tända ljus för att tänka på de släktingar vars gravar man inte kan besöka för att de är för långt bort. Självklart är folk också begravda i minneslunden, men det finns ingenting som hindrar att just du tänder ett ljus och tänker en tanke på någon du saknar när du är här. Så att vi avslutar vår stund här tillsammans med att be den bönen som hör samman med söndagen, alla själars dag. Så låt oss be. Evige Gud, du som lät Jesus Kristus dö och uppstå för att han skulle vara Herre över både levande och döda. Ge oss nåd att i tro ta emot honom som vår frälsare så att vi med honom får gå in i det eviga livet. Genom din son Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Så ses vi igen i en kommande vlogg. Gillar du vloggarna? Kommentera gärna, dela dem gärna, likea dem gärna, ge gärna feedback på om det är något du skulle vilja se i framtiden av innehåll eller något du tycker kunde göras bättre. På återseende.